Sport till sist idag. Imorgon söndag klockan 13.30 så är det en högtidsstund för alla fotbollsälskare. Då spelas den första SM-finalen av två mellan Öster från Växjö mot IFK Göteborg Blåvitt. Hur går det då? Jo, Bakgrunden kan idag som första och enda nyhetsprogram, vi får skryta lite grann här, avslöja de båda lagens hemliga taktik och knep inför den här matchen. Bakjournalen skickade sin knatteredaktör Dennis Westerberg, 13 år, och vår vuxenreporter Henrik Bredberg till Malmö stadion i onsdags när Öster spelar semifinal mot Malmö FF. Nej, det är inte landslagets duktige Thomas Ravelli i Östers mål som är det hemliga vapnet. Han har räddat många matcher till sitt lag, men säsongen har ju varit lång och Thomas är kanske lite sliten. Får se nu om Dennis kan göra mål på vår landslagsmålvakt. Här kommer Dennis, han slår till och där sitter bollen i mål. Ravelli sträcker ut men han kan inte nå bollen. Nej, det är den här mannen som sitter på lösningen som ska göra smålänningarna i Öster till svenska mästare i fotboll, tränaren Leif Widén. Han är hittills den enda som känner till hemligheten som ingen annan tränare eller reporter har kunnat komma på. Utom Dennis Westerberg. Vad har du nu för hemligt recept inför söndagens match? Byta skokräm är det bästa. Vad är det för färg på den då? Ja, det är en osynlig färg som gör att man springer betydligt fortare på blöta planer. Tror du det kommer att gå bra? Ja, jag tror att det kommer att gå bra därför att vi har ju vunnit i Göteborg förut och vi har ganska lätt för att spela mot dem, så jag tror att vi har stora chanser i den matchen. Och detta var Dennis Westerberg på Malmö stadion för barnjournalen. Tack ska du ha, Dennis Westerberg, 13 år, knattredaktören här nere i Skåne, en av dem. Jo.